Ja, vad skönt det är nu när sommaren är, va? Det är så jobbigt med alla de här turister och nålåtta på sommaren. Nu har de åkt hem. Äntligen, nu är stranden min. Jävla nålåtta. Nej, nu går vi och badar. Ja, vi. Nej, då är det bra drickar och hörde. Jävla turister och nålåtta. Jag bor i Stockholm. Här är allt gjort av betong. Jag bor i Stockholm.